Just när höstmörkret börjar lägra sig över det svenska landet, när det eviga småregnandet gör dagarna till ett enda tröstlöst grått elände, då stack några hundra lyckliga sjömatroser ut från Göteborg, ut på böljan den blå på en jorden runt seglats. Allt medan kvarvarande svenska örlogsmän gav det svenska fartyget sin avskedshälsning. För att möta den anstormande tropikvärmen hade man låtit installera glassmaskineri ombord, och vem kunde låta bli att fingra på glassen redan nu? Nordsjön mötte med traditionsenligt hårt väder. En ordentlig kuling kom farande och aptiten sjönk oroväckande snabbt på sina håll. Men så siktades så småningom den spanska kusten, och Nordsjöns grå vågor förbyttes i vänligt klarblå böljor. Utanför Cadiz mötte man Falken och Gladan, som bland annat skulle få sina djupfrysta matvaror och dito julgran icke att förglömma. Chefen för Falken och Gladan var kapten Atterberg, som här ses i samspråk med kommendörkapten Willy Edenberg på Älvsnabben. Så var det uppställning för Rydbergsgastarna, som nu ska få marin trimning och ska mönstra på segelfartygen. En sista lyckönskan, och så tar man sina fartyg i besittning. Här skiljs vägarna. Falken och Gladan går med trade winds mot Kanarieöarna och Västindien. Älvsnabben in i Medelhavet och närmast till Valencia. Och där mötte direktör Falkmans vackra ketch. Många nyfikna svenska ögonpar riktades nu mot det spanska landet. För många ombord var det den första utländska hamnen. På land hade den sedvanliga ledighetskommittén samlats, allt medan saluter och hälsningar utbyttes och den svenska ministern Winter avlade visit ombord. Så kom Valencia-provinsens landshövding och därefter en hög representant för spanska krigsmakten. Och medan befäl och manskap ordnade för landstigning lät vi kameran lättjefullt spela ut över det soldränkta spanska landskapet. Samtidigt gick en tanke till det julregnande eller snöande Sverige. Tänk vad bra om man lite mer till mans fick komma hit ner och möta den sol som så sällan värmer de svenska kusterna numera. Under besöket ordnades en utflykt till Sagunto, den forna ruinstaden utanför Valencia. Efter 4 dagars uppehåll lättade man så åter ankar, och det blev exakt på julaftonen, som vid det här laget är ett passerat datum hemma i Sverige, för att sätta kurs mot Suez och Röda havet. Solsken stävar det svenska örlogsfartyget in mot Suezkanalen, fram emot staden Port Said, säte för kanaldirektionen. Under tiden utväxlar man en hälsning med signalstationen i land. De svenska matroserna har här under Orientens himmel fått lätta lite på klädseln, medan skeppspastorn Inge Löfström ger en liten historisk bakgrund över den bibliska trakten där Moses första flykt ur Egypten äger rum, och som han snart själv kommer till. Och nu Port Said, den stora hamnstaden där kanalbyggaren Ferdinand Lesseps monumentala staty dominerar hamninloppet. Snart skymtar kanalkontoret, en praktfull byggnad längs den 5 kilometer långa piren. Och resterna av den engelska flottan som nu håller på att utrymma kanalzonen. Krejarna, de egyptiska handelsmännen, kretsar snart i sina båtar kring Älvsnabben och bjuder ut sina varor. Och krejarnas okrönte konung, gamle Moses som han heter, har kommit ombord för att ansöka om rätten att öppna kontor på det svenska fartyget. Officiella visiter, kanaldirektören Mohammed Riyad kommer, tillsammans med svenska ministern Gustav Weidel. Det regnar 2 dagar i allmänhet här i Port Said. Den ena dagen inföll när Älvsnabben kom här.
Och så kunde då färden genom Suezkanalen börja. Lotsen kom ombord. Han var svensk, hette J.E. Sjölin och har sin familj i Söderberge. Färden genom kanalen, som är 17 mil lång, tar i allmänhet bortåt ett dygn. Slutligen ankom han till Aden, där salinerna besågs. De väldiga väderkvarnsanläggningarna, där man pumpar upp saltvatten och utvinner salt. Och vem kunde motstå Adens taxibilar, de majestätiskt framskridande kamelerna, allt medan vänliga urinvånare med intresse besåg de främmande gästerna. Kanalfärden är över, lotsen tar farväl och vi styr ut i Röda havet. Och så vidare, kurs mot Indiska oceanen, mot Fjärran Östern. Älvsnabben har lagt Röda havet bakom sig och stävar nu sakta in mot Indiska kusten, in mot den stora hamnstaden Bombay. Bombay, Indiens andra stad i storlek med hela 1,2 miljoner invånare, mötte upp med strålande sol och en värme som nästan tog musten ur de svenska krigarna. Kommendörkapten Willy Edenberg avlade visit hos den indiska armén som hälsade med paradtrupp inför det svenska örlogsbesöket. Så begav man sig på sightseeing och åkte tvåvåningsspårvagn med turbanförsedda fakirer som spårvagnsförare. Här och var strövade heliga kor omkring, fick icke störas. Promenerade någon kossa ut i gatan så stannade trafiken. Utanför Bombay ligger Elefantön, dit man kom längs smala, graciösa flottbroar. Överallt vimlade det av barn. Man märker att Indien är ett folkrikt land. På Elefantön besågs det gamla Shiva-templet, en mångtusenårig helig byggnad som imponerade genom sina praktfulla pelargallerier. Bilder från de hängande trädgårdarna i Bombay som utgör tak på vattenreservoaren. Här i palmernas skugga hittade vi ormtjusarna. Det vill säga det var moderna ormtjusare som ville ha 5 kronor minst för att börja tjusa. Men sedan iväg ut på oceanen igen, iväg från Bombay. Och nu är det bråda tider, julen står för dörren och den djupfrysta julgranen hämtas fram och klädes med svenska flaggor och glitter som fladdrar i den friska sjöbrisen utanför Sacrifice Rock på väg söderut mot Ceylon. Med kontorsklister fixas jultomteskägget och så kan dansen kring granen börja. Det är julafton den 24 december 1954 och ovanför strålar tropikernas juliga sol, allt medan friska salta vindar sveper kring mannarna. Julklappsutdelningen blev lite annorlunda än hemma i Norden, men julstämningen den fanns där, var så viss om det. Julottan blev mangrant besökt och medan fartyget drejat bi hördes julevangeliets ord här ute långt borta från hem och de kära. Det var en säregen stämning som vilade över fartyget dessa minuter där pastor Inge Löfström manade till julbön. Så blev det julfrukost då med extra förplägnad och så kunde fartyget sätta kurs igen. En infödd currymjölnare ombord förundrade sig glatt över nordmännens exotiska vanor.
Och nu till Colombo, huvudstaden på Ceylon, den stora ön utanför Indiens södra spets. Ceylon är hela 45 mil lång och har lika många invånare som Sverige. Här är centrum för risodling, kokospalmer och gummiplantager. Och i det inre av Ceylon finns det ädelstenar såsom safirer och rubiner jämte väldiga lager av grafit. Snart hade man riggat i landgångsuniformerna och med specialbussar gjorde man en sightseeingtur till staden Kandy i det inre av Ceylon, där man prövade på stadens specialitet, elefanterna. Snälla beskedliga bjässar som inte hade någonting alls emot att ta svenska flottan upp på ryggen och göra konster till och med. Elefanten är ett renligt djur som trivs i floden, men allra mest när främmande turister tittar på och då slänger en god sak. Flodhästarna gjorde inte mycket väsen av sig. Åsynen av vithyade svenska matroser kom de att söka sig ner under vattnet igen. Men viga Ceylon-grabbar tog sig en klättertur upp längs palmerna och kastade ner kokosnötter. Det är en ganska fin prestation att ta sig upp längs de här, eller hur? Och sedan blev det fest på en annan Ceylon-delikatess, härlig ananas. Och sedan tog man sig ett bad i oceanen innan resan gick vidare mot Siam och Singapore. I närheten av den stora skärgård som omger Singapore har älvsnabben drejat bi för att snyggas upp innan man angör den stora staden. Saltvattnet går hårt åt målning och blanka ytor, men som väl är har man alla förnödenheter och skyddsfärger med ombord, och med moderna hjälpmedel är fartyget snart åter ship shape. Men det återstår en viktig sak innan man går i land. Linjen har just passerats, ekvatorn, och det är en viktig sak så här i marint sällskap. Alla noviser ombord måste döpas och för den skull har kung Neptun med hela sitt hov bordat fartyget. Fartygschefen utbringar ett leve för kung Neptun och den främmande monarkens befälstecken går i topp. Så ledes offren ut och skådespelet kan börja. Först avlägsnas all onödig hårväxt. Medicinmännen utportionerar medicin för att offren ska överleva. Huvuddelen av medicinen består av hallonsaft och lingonsylt, men sånt talar man inte om. Och så blir det vit målning, naturligtvis. Återstår endast att bliva renad genom negernas försorg. Ja, det är gamla traditioner det här är fråga om. Och nog var det förr i världen hårda tag som de arma noviserna fick känna på. Nu är det inget farligt, på någon timme är man ren igen och alla genomgår prövningarna med ett gott humör. Och nu till Singapore, där djungeln växer tät ända in på husknutarna. På sina håll är djunglarna tuktade till mycket vackra parker med näckrostammen. Tiger Palm Garden här i Singapore har uppförts av en excentrisk kinesisk miljonär och består av groteska figurer i betong, i verkligheten målade i grälla färger, illustrerande livets grymheter både i djur- och människovärlden. Bananer växer fritt och envar kan snappa åt sig av varan. Moderniserade rickshor, så kallade treeshaws, är betydligt billigare än taxi och forslar omkring de främmande sjömännen till den infödda befolkningens stora glädje. Det finns mycket fattigdom i denna stora stad. Här är malajhyddor byggda på pålar i en smutsig göl i staden. Trots den synnerligen låga levnadsstandarden är ingen ledsen, utan vart man kommer möts man av vänliga leenden. Det vita stadsdel i Singapore
karaktäriseras av engelsmännens vanor. Förnäma simbassänger och konstgjorda oaser finns i överflöd för att göra livet drägligt i detta kvävande klimat. Och färden gick vidare, ut på Kinesiska sjön som mötte med sjögång och hårt väder. Och på sätt och vis var det skönt efter den tryckande hettan. Den 15 januari anlände Älvsnabben till Bangkok i Siam, där en lång flodfärd uppför Menam-floden vidtog. Siamesiska flottan låg till ankars och längs färden kantade stränderna av infödingskanoter och segelsampaner. Man seglar hellre här än man åker järnväg. Färden upp till staden tar cirka 3 timmar och på det bredaste stället var floden hela 800 meter. Småkanaler förbinder sedan de inre delarna av Siam med den stora Menam-floden. I Bangkok hade myndigheterna ställt till med ett högtidligt mottagande med mässingsmusik och röda mattor. Som representant för siamesiska flottan anlände ombord prins Galvadino Discool, varefter följde övriga flottceremonier. I Bangkok blev det också strandhugg. Ett digert program hade lagts upp för de svenska gästerna som till att börja med gjorde en sightseeingtur till de många underbara templen som är talrika i staden. Slutscenen i detta reportage blev lika rörande som svensk. Barndop i tropikernas skugga under soltältet på det svenska fartyget Älvsnabben. Pastor Inge Löfström döpte den lilla utlandssvenskan, lilla Lena Kristin Anderfelt, efter den protestantiska läran. Generalkonsuln stod fadder och generalkonsulinnan blev dess gudmor. Svenska örlogsfartyget är under gång i Kinesiska sjön på väg mot Filippinerna. Trots ett relativt lättjefullt liv i tropikerna får vaksamheten ombord inte slappna av. Här är det full beredskap ombord och kanonservisen får sig en behövlig uppryckning. Man börjar närma sig storpolitiskt betydelsefulla trakter. Vid inloppet till Filippinernas huvudstad Manila skjuter Älvsnabben salut med 21 skott. Ett 100-tal vrak av japanska fartyg ligger fortfarande i inloppet som kusliga minnen av andra världskriget. På kajen i Manila spelar en orkester ur den filippinska marinen och att man kommit inom den amerikanska intressesfären märks med all tydlighet. Älvsnabbens chef, kommendörkapten Willy Edenberg, nedlägger en krans på den okände soldatens grav i Manila. Krigskyrkogården i Manila, där över 18 000 stupade amerikaner vilar. Bland de mest populära arrangemangen för de svenska sjömännen var ett uppskattat besök uppe i Tagatai-området med vindlande vägar och ett vilt bergslandskap med den oändliga oceanen nedanför. Här och var bjöds man på filippinska fester med mat och dans i riklig utsträckning. Men farväl, ljuvliga Filippinerna. Resan går vidare nu mot Japan. Älvsnabben stävar fram i kusligt berömda farvatten. Detta är sundet mellan Batanhalvön och Corregidor, där de mest blodiga striderna under andra världskriget mellan USA och Japan rasade. Här var det som den beryktade dödsmarschen på Batanhalvön ägde rum. Nu är det åter tyst och lugnt och den yppiga grönskan döljer redan ären från de blodiga åren. Det börjar bli riktigt skönt att vara nere i maskin, för på däck har temperaturen raskt sjunkit från 30 grader till endast 4 grader över noll. Vinden styvnar och sjön börjar bli gropig. Färden till Japan blev ingen solskensfärd. Och så då till Japan, där fiskare vadar längs strandkanterna och fiskar sjögräs som redan torkas och sedan ätes under namnet nori. Väl ankomna till Japan bjuds de svenska gästerna på utflykt till den urgamla staden Kamakura, där det blir rikliga tillfällen att studera det originella folklivet.
Världens största Buddha-figur dominerar stadsparken. Den är hela 18 meter hög och gjord av brons. Kvällsmörkret sänkte sig sedan över det japanska landet, men längs gator och torg spelade istället upp ett fyrverkeri av neonreklamer. En ytterligare attraktion i det för övrigt väl så livliga nattlivet. Det svenska fartyget besökte på sin färd i Söderhavet den amerikanska örlogsbasen Midway, välkänd från världskriget, där de ståtliga havsfåglarna, albatrosserna, nu häckar i tusental, omtänksamt fridlysta av USA. De stora havsvidderna i dessa breddgrader gav navigatörerna god träning i himmelsnavigation. Sextant, kronometer och sjökort kom till flitig användning, och med ett raskt streck lägges kursen mot Pearl Harbor. Aloha, välkommen. Tornet med den vänliga hälsningen står kvar trots japanernas anfall. Och här vilar numera inga ledsna miner. Kriget har man glömt, åtminstone bland alla de professionella ukulelespelerskorna. Välkomnandet blev traditionellt och blomsterkransarna saknas inte. Chefen ombord undgår inte sitt öde. Bland annat fick man tillfälle att studera de jättelika sköldpaddorna. Det är inte så ofta man ser dem i undervattensperspektiv. Och att vattnet är deras rätta element behöver man numera inte tvivla på. Stjärnbaneret vajar över resterna av slagskeppet Arizona, som fortfarande ligger sjunket i inloppet med alla sina döda ombord. Ett ständigt minnesmärke för alla amerikaner. Och så raskt till USA, till Kalifornien och San Diego, den amerikanska flottbasen där brandsprutor och sirener ställde till med ett väldigt ståhej inför det svenska besöket. På kajen spelade visserligen en militärorkester, men amerikanerna förnekar sig aldrig. En ballett i full formering kom de svenska krigarna att gnugga sig i ögonen mer än en gång. Och sedan blev det sightseeing där man besökte gamla vilda västernmiljöer med ånglok och cowboysaloner. Älvsnabben-pojkarna släpades naturligtvis upp i KABCs television där de gjorde gott ifrån sig. Men vidare. De svenska emblemen putsas upp efter en lång sjöresa ner till Panamakanalen. Detta märkliga kanalbygge som förbinder Stilla havet med Atlanten. Hela kanalzonen administreras av Förenta Staterna, som här har en av sina mest strategiskt viktiga försvarspunkter. Färden gick sedan till den amerikanska republiken och huvudstaden Ciudad Trujillo, där man ställde till med stora militärparader. Såväl inhemska som deltagare ur svenska flottan syntes på gatorna. Folklivet hade i stort sett avstannat inför det celebra besöket. Ciudad Trujillo lär ha grundlagts på den plats där en gång på 1400-talet Columbus landsteg. Hans kvarlevor vilar förresten i den stora katedralen. Och så vidare på jorden rundseglingen. Nu väntar Atlanten. Och medan man ännu är i varma och sköna trakter låter man livet ombord fortgå i något latare fasonger än hemma. Älvsnabben är på ingående mot svenska vatten. Den långa världsomseglingen är snart ett minne blott och inför den beramade landkänningen gör man snyggt ombord. Väl ankomna på svenskt territorialvatten svävar snart en helikopter med den välkomna postsäcken som elegant halas ner från ovan. Chefen för marinen, amiral Stig Håsson Eriksson, kommer ombord i den nog så gropiga sjön. Och
Och så kommer hon sakta inglidande mot nya varvet med 254 man ombord och mångdubbelt fler i land som nu snart ska återse sina kära som faktiskt har varit borta ett bra tag nu. En underbar resa har det varit och det första svenska fartyg som gjort en världsomsegling sedan Vanadis. Många minnen för grabbarna med sig hem och många souvenirer ligger nedpackade i lådorna. Och så går ankaret och snart så ligger Älvsnabben vid kajen och alla de väntande skarorna kan möta sina kära. Och mottagandet, vad tror ni att det blev? Ja, det blev ett pusskalas i mastodontformat. Så kommer chefen, kommendörkapten Willy Edenberg. Till och med gevärsposten översållas av välkomstblomster.